För vi var inne lite grann på det på förra panelen med en av avslutande frågorna. Vad är en startup och vad är gränsen på en startup? Och det är ju som vi sa då, en repeterbar affärsmodell som kan skala fort. Vi ser den framförallt inom teknikföretag, men det behöver ju absolut inte vara ett teknikföretag. Och läser vi utländska startup-bloggare som många gör, så får vi en känsla av att det är rätt lätt att få in det här, att snabbt få in många användare. Och rätt enkelt att få in det här första såddkapitalet. Men det är rätt svårt i Sverige. Det är inte så himla enkelt. Och man stöter ihop i dörren på något party med någon av er. Och sen så säger ni, ja men självklart så får du 1 miljon. Här, varsågod. Det händer ju inte så himla ofta. Och vad skulle ni säga att det är viktigast om man vill växa snabbt för en ung svensk startup som inte har någon som heter Hjalmar, Alfred eller Martin i spetsen? Hur växer man fort? Jag hette Alfred även när vi grundade bolaget, men det var ju min första resa, så att, vi var ju definitivt helt gröna när vi satte igång. Jag tror att vi var liksom dumma och oförståndiga och kunde därför inse, eller låta bli att inse hur stor världen var och hur mycket motstånd som kunde finnas. Så vi var liksom nog kaxigare än vad diverse liksom folk man kan stöta på ute i världen skulle rekommendera att vara. Och det är hela grejen. Liksom. Vi kunde förklara för oss själva och för andra hur stor potentialen var i det vi skulle syssla med. Och göra det värt för en riskkapitalinvesterare att investera pengar i vårt bolag redan tidigt. Det är potential i hela grejen. Men ni jobbade ju också tätt med några svenska tv-bolag redan från början, eller hur? Ja, men det var liksom inte ens någon vänskapsrelation till Kanal 5 som gjorde att vi signade Kanal 5 på en skiss. Utan det var igen vårt bara, vi hade en idé som kunde hjälpa dem att tjäna mer pengar. Och vi var dumma nog att inte fatta att det kunde vara omöjligt. Och sen visade det sig att det var inte omöjligt, men många andra hade nog trott det. Checklistan för att, både för att sätta strategi och för att pitcha VCR har 4 punkter. Det är team, produkt, marknad och finansiering. Om man sätter de 4, har en bra plan för alla 4. Och man kan sätta fokus. Styrkan kan vara teamet. Den kan också vara produkten eller marknaden. Och man sätter fokus och pitchen på det man har. Och sen så fyller man upp de andra punkterna med sin bästa beskrivning. Har man inte ett bra team så hittar man på att man är ett bra team. Och skriver en story om varför man är ett kickass team ändå. Men de 4 punkterna är det viktigaste. Team, produkt, marknad och finansiering. Man skriver storyn om dem, pitchar det och sen genomför man den. Jag skulle bara vilja lägga till också. Jag tror att det är lätt som ung och nybakad när man ska ut och pitcha och känna sig som att man är i sånt otroligt underläge. Det gäller nog att påminna sig om att de här människorna som investerar pengar, de måste hitta ställen att investera sina pengar på. Och är du en bra opportunity så är det, då kommer de att fightas om dig helt enkelt därför att det finns ont om bra opportunities. Mm. Så det gäller nog, och om man måste vara den första att beskriva sig själv som rockstjärna tror jag, om man ska kunna få någon annan att gå med på den beskrivningen. Vad säger du, Hjalmar? Jag har varit med väldigt länge. Så att, jag kommer ihåg 94-95 när jag skulle ta in pengar till Sendit, så fanns det ju inga VC-firmer i Sverige överhuvudtaget, utan det var Industrifonden tror jag fanns, och de skulle investera i industriföretag, därför de hette Industrifonden, och de undrade vilka fasta tillgångar vi hade och hur vår maskinpark såg ut. Så att det förändras lite grann sedan 94-95 inom det här området, och man pratar om mobilt internet 94-95 med Industrifonden var ju en liten mismatch kan man väl lugnt säga. Så att jag tror det handlar om extremt viktigt att först måste man ju såklart vara otroligt driven, oftast om man är första gångs entreprenör lite naiv för att våga. Sen är det ju som vi var inne på de här 4 sakerna, att det gäller att förstå också vad har man styrkan i sin pitch någonstans. Och det du vill skapa egentligen, det är att du ska vara stark i alla 4 delar. Du måste kunna förklara varför att du är ett kickass team. Men du måste också förklara vilket problem löser du och hur stor är den här marknaden. Återigen, därför tror jag det är väldigt viktigt att vi, och det är generellt så vi svenskar ska duktiga på att driva, ha en hög innovationsfaktor i våran pitch och i våran affärsidé. Och också tänka då globalt då, för då blir såklart marknaden större
Och ofta så blir värdet på en innovation högre därför att då kan du nämligen snabbare växa som ett litet företag. Mm. Jag menar, säg att du ska starta en Amazon-kopia och säga att vi ska sälja liksom mycket saker på nätet. Då är det svårare att få en hög värdering därför att det är lite svårare med innovationsfaktorn kanske lite lägre. Så jag tror att de här sakerna måste komma ihop. Sen tror jag det är väldigt viktigt att unga entreprenörer innan de pitchar pratar, använder de här nätverken som finns idag, entreprenörsnätverken som finns. Pratar med entreprenörer som har gjort det tidigare. Inte bara med entreprenörer som har lyckats, men också pratar med de som har haft svårt och haft tufft också. Mm. Kanske haft några misslyckanden. För det är där oftast man lär sig mest på misslyckanden. Varför failade vi? Varför failar man? Och jag tycker inte att man ska på något sätt säga att failure är någonting bra. Utan det är när man lär sig utav att göra fel som är bra. Och det är någonting som jag har lärt mig. Jag pratar gärna med entreprenörer som har haft det svårt. Och själv måste jag erkänna att titta på mina startups. Tycker jag har fler misslyckanden som i vissa fall jag lyckas korrigera. Som jag sedan skapat ett relativt okej bolag. Och när vi pratar om att göra så vill jag se att Twitterna kommer in på hashtag SSS13. Vad är det största hindret som ni ser idag för att svenska startups ska gå från småbolag till globala varumärken på samma sätt som vi kan se att amerikanska bolag även i rätt tidigt i karriären gör det? Det här är en fråga som jag känner väldigt starkt för. Jag skulle säga att det finns inga hinder. Sverige är bästa landet i världen för att driva bolag och starta bolag i tidig fas. Jag skulle mycket hellre starta bolag i Sverige än i New York eller San Francisco. Vi har sånt suveränt skyddsnät. Man tar noll risk när man startar bolag i Sverige. Och det finns jättebra non-equity-kapital att få från staten. Bor du i New York så kan du hitta en affärsängel som pitchar in kanske $30,000 för 15% av ditt bolag. Här kan du få precis samma pengar helt utan att dela med dig av equity. Och det är världsklass, verkligen världsklass. Alltihopa, infrastruktur, kunskap, förebilder, allting finns här. Bara kör. Alfred? Ja, med det sagt, jag håller verkligen med om vad Martin säger. Så jag tror att ett av de problemen som jag tror att de här två killarna också kan betyda mer än mig om, helt enkelt för att Videoplaza har kunnat välja en strategi där vi har lite bortsett från USA. Vi har kunnat strunta i att vara liksom upplevd nummer ett bara för att vi är faktiskt business to business istället för business to consumer. Men annars så är det ju väldigt svårt att bli en upplevd global nummer ett förrän man åtminstone har en USA-strategi. Det är bara att titta på Spotify om inte annat. Liksom, att det är då så ni skulle säga, även om vi skulle gå in och med ett bolag och fullständigt krossa Kina-marknaden med typ, hur många är de? Två, tre gånger så många som amerikanerna, så är det ändå inte ett globalt bolag. Plattformarna sitter i Valley liksom. Så det gäller att ha på. Men det känns som dumt att jag ska sitta och prata om det med Hjalmar intill. Jag är ju där ett par veckor i månaden just nu och har varit det senaste 1,5 år. Men jag tror det är viktigt att komma ihåg att Sverige har skapat fantastiskt många globala succéer. Och om vi då säger lite bredare om att ha svenska entreprenörer, eller om man vill titta bredare än dess entreprenörer från Skandinavien. Men om du tar svenska entreprenörer så har du ju Skype, du har ju MySQL, du har självklart Spotify, men även SoundCloud och så vidare. Vi har procentuellt högre antal globala hits om man tittar på entreprenörskommunets storlek än någon annanstans i världen i min. Speciellt om man tittar på innovations globala framgångar. Så att vi är världsledande idag. Och när du kommer ut och när svenska entreprenörer kommer till Silicon Valley så är vi väldigt, väldigt väl mottagna. Folk har stor respekt för vad vi skapar i den här regionen. När vi pratar med toppfirmerna på Sandhill Road så vill alla investera i svenska startups. Vissa säger vi har svårt att investera tidigt. Vi vill gärna komma in i en A-runda eller B-runda eller C-runda. Och jag menar, oftast när Sequoia eller Andreessen Horowitz eller någon annan är i Europa eller här, så de kontaktar mig ofta och frågar, vad händer i Stockholm nu? Och samma sak när jag är i San Francisco. Ja, det är ett väldigt flöde in på VC från olika håll. Det vi har ett bra ekosystem från seed hela vägen upp. Det vi måste kanske bli bättre på det är att vi måste synas mer när det gäller PR och positionering. Och själva ta det steget ut. Och här kanske vi fortfarande har lite jant i oss eller någonting annat som gör att vi kanske inte vågar marknadsföra oss som att vi är en global jätte innan vi kanske är det. Så vi är där lite är för ärliga, ja, och därför är det väldigt viktigt att ha en amerikansk PR-strategi ganska tidigt i bolagets... Jag tar med mig fel, men det gäller väl att... Alltså,
vi har ju alla byggt bolag med riskkapital, och det betyder ju att det per definition finns någon form av exit någonstans på någon form av horisont som det ska liksom strävas mot. Och de flesta köpare kommer att vara amerikanska. Och det, även om man kan vara en global nummer ett, så är det väldigt svårt att bli upplevd som en global nummer ett av en amerikansk köpare om man inte har en åtminstone försvarlig marknadsandel i USA. Man bör åtminstone ha tänkt igenom den strategin, tror jag. Och där, det kan ju absolut vara en stor tröskel att ta sig över. Inte bara det också. Jag tror det är viktigt att om du har ett bolag som har USA som en delmarknad, kanske även som den viktigaste delmarknaden, så oftast är det väldigt viktigt också, beroende på vilket typ av bolag det är, att bygga relationer med de stora, vad man ska kalla så, plattformsbolagen borta i USA. Och där har vi en disadvantage. Om du inte tar in, om du inte har de relationer redan själv, vilket få har, så är det strategiskt väldigt smart om USA spelar den här viktiga rollen för din lansering, att ta in en amerikansk investerare tidigt som eventuellt har de relationerna. Och då menar du Facebook, Google, Twitter och så vidare? Exempel. Ja. Jag har relativt bra relationer där borta, men jag kan säga att när Reid Hoffman gick in i styrelsen i Rapp som exempel, så klart att det hjälpte, hjälpte mig att få bra möten med Apple, Google, Facebook och så vidare. En av de faktorerna som definitivt kan hindra tillväxten av en startup, så är det ju bristen på kompetent arbetskraft. Och jag vet, du har ju haft lite problem på Rebtel med det, har jag ju läst i pressen bland annat. Hur ser ni på det? Hur löser man den här, att vi har å ena sidan många arbetslösa och å andra sidan skriande brist? Jag vet, jag träffade dig på någon fest och du sa till mig att du ger mig nästan vad som helst om jag hittar 15 utvecklare till dig. Alltså jag får bara börja, för jag tycker ganska otroligt med svenska politiker. Senaste 5 månaderna har amerikanska ambassadören bjudit mig 10 gånger på middag eller varit med på några workshops på ambassaden, och jag har fått inbjudan till 10 Downing Street också för att prata entreprenörskap, men ingen svensk politiker någonsin hörde av sig till mig angående att växa, hur vi ska skapa jobb i Sverige via entreprenörskap, samtidigt som statistiken visar i Sverige att 3 av 4 jobb eller 4 av 5 jobb skapas idag av entreprenörsdrivna tillväxtbolag. Så 99% av småföretagen, 68% av svenskarna är anställda i småföretag. Och självklart om de växer, så är det där vi löser problemet. Jag tror att vi har ju problem i Sverige idag. Alltså, vi har ju svårt att anställa. Jag har svårt att anställa mina bolag. Den kompetens som finns. Och här måste det finnas en dialog. Och rent generellt historiskt sett så har Sverige varit ett fantastiskt land att starta bolag i. Men tyvärr har det varit väldigt svårt att ta sig igenom från att vara ett litet tillväxtbolag till att bli ett stort bolag och anställa i Sverige. Det finns massa saker som går att förbättra där. Det som saknas, tycker jag, det är en bra dialog mellan tillväxtentreprenörer och regeringen, man ska vara ärlig. Förvånansvärt lite att de försöker nå ut oss. Så vad gör man? Startar man kontor i andra länder och sätter utvecklingen där? Det är intressant att du säger det, Hjalmar. Jag har varken fått åka till amerikanska ambassaden eller Downing Street, men jag har faktiskt fått prata med 2 svenska politiker om vad man ska göra åt det. Men sen vet jag inte om de har följt mina råd ännu. Nej, men vi replacerar ett bolag som absolut, vi fick flytta till Talangen. Så att vi har ju valt att behålla produkt och utveckling i Sverige, där vi har jättefin teknisk kompetens i Sverige, och det finns jättebra med utvecklare, även om jag, som du är inne på, önskar att det fanns många fler att anställa. Men vi fick ju flytta vår kommersiella marknadsavdelning till London helt enkelt, därför att den amerikanska annonsmarknaden är inte hälften så avancerad, och om vi skulle kunna förstå behoven och anställa människor med kunskapen som behövdes för att lösa de problemen som vi behöver lösa åt våra kunder, då var vi tvungna helt enkelt att flytta till marknader där de personerna bodde och verkade. Liksom. Det hade kunnat vara New York, det hade kunnat vara London, och det blev London för oss. Vi har använt 2 olika, vad ska man säga, knep för att attrahera riktigt bra kompetens in i bolaget. Dels har vi 3 kontor på 22 pers. Och det är inte en jättebra situation. Det finns väldigt många nackdelar med det också. Det är svårt att sprida kultur och information och sådär. Men det gör att man kan vara mer där kompetensen finns ute i landet. Sen kan man också... Och det är Stockholm, Linköping? Stockholm, Lund och Linköping. Universitetsstäder alltihop. Och sen kan man också, om man pratar väldigt konkreta knep så här, i tidig fas. Någonting som de flesta missar att göra är att låta de första anställda, om de får en lägre lön i början, då bygga upp en löneskuld i bolaget
Så att man kan, när man gör en rejäl finansiering så kan man över tid betala, pytsa ut den där som man gick miste om i tidigare. Då kan någon som är riktigt, riktigt duktig men kanske har familj och hus fortfarande jobba i en tidig fas och knapra lite på sitt sparkapital om den personen får tillbaka det sen. Och då måste man aktivera hans arbete så att man så här, balanserar skulden med en tillgång också. Men det, liksom... Så ni hör av er, revisorerna hör av till Martin, så vet ni hur man konkreta gör. Konkreta knep som, gör tillgång, som ger tillgång till stora fördelar. När man snabbt skalar en startup som både Rap, Videoplas och Narrative har gjort på flera, just i flera länder eller på flera städer, vad är de största fallgroparna? Mellan länder, mellan olika kontor och så vidare. Jag kan svara först då, som jag redan har svarat. Det är att sprida kulturen och att bygga en bra organisationsstruktur där alla jobbar lika och tycker lika och vet vart man är på väg. Det är absolut största utmaningen om man är utspridda geografiskt. Absolut. Våra hårdaste minnen har varit fel plats, eller fel person på fel plats vid fel tillfälle. För oss har det varit extremt dyrt när det är långa säljcykler igen, så det kan ta lång tid att märka. Vilken roll spelar teknik och eventuella teknikproblem i den här skalningen? Med att Twitters fail whale är ju fullständigt klassisk. Och det kan ju liksom, i deras fall så funkade det och folk tyckte det var lite okej för att man gillade varumärket, och för andra kan det vara en fullständig undergång. Så är det bättre att bygga snabbt, få ut en produkt och bygga om eventuellt senare, eller bygga bra och ta lite längre tid på sig och inte behöva göra de här plötsliga ombyggnationerna undergång? Jag tror det är svårt att säga ett generellt svar, utan det man behöver är ha bra mekanismer som ger balansen. Så man gör tydliga tester och har en funktionell spec som man låser ner och inte man låter den inte flytta på sig över tid, som man skjuter på rörligt mål. Och sen måste man ha någon som har en väldigt stark roll i bolaget som balanserar ingenjörernas perfektionism så att man inte bygger på produkten i oändlighet. Så att bra mekanismer är lösningen. Så jag tror att ett innovativt bolag som vågar göra något som ingen annan gjort tidigare handlar om att man inte vet om man har en product market fit eller inte. Oftast så är det, om man får en product market fit direkt, då har man nog mer tur än skicklighet. Utan det handlar om att en snabb iterativ process, att anpassa produkten, lära sig utav den data som kommer in och titta på de bästa kunderna och sen så skruva produkten åt ett håll där man ser att den här product market fitten händer då. Ibland kan det vara små steg, men snabba steg. Ibland kan det vara lite större och kanske större att man svänger lite mer åt ena hållet då. Så att jag tror att det handlar om att då när man har den här väldigt snabba iterativa processen så kommer man ha såklart högre antal buggar eller problem. Och då måste man bara ha en så pass snabb process att man kan ta tag i de problemen och åtgärda dem. För fel kommer att hända och man måste ha en kultur som säger att det är okej. Därför att det är okej att göra fel så länge man har en hög hastighet. Det värsta är såklart när det går långsamt om man gör fel. Det är ingen bra kombination. Alltså, det gäller ju att vara smart och utnyttja alla genvägar som är bra att utnyttja. Och det svåra är ju att inse vilka genvägar det är som man inte ska gå. För oss har det på Videoplas, eftersom vi har handlat om att fatta annonsbeslut extremt snabbt för extremt många människor, så har vi aldrig liksom kompromissat med skalbarhet, teknisk skalbarhet. Så vi har liksom valt att det i varje ögonblick, Google var fortfarande på någon form av underdog när vi startade, så vi körde mycket what would Google do liksom i allt vi arkitektade från början. Och sen så är det bara att inse att man kommer och inse att man har gjort misstag längs med vägen, och då får man betala skulden för misstagen så fort som möjligt, tror jag vi försökte göra. Fail fast är ju någonting som har pratats väldigt mycket om, att man ska liksom vara superlin, man ska snabbt göra misstagen och gärna tolkas som att man ska göra en pivot direkt. Inte snarare så liksom leta efter en product to market fit, utan snarare att man testar någonting och sen funkar inte det. Ja, men då gör vi någonting annat och rätt happigt. Vad tycker ni om hela den debatten? Fail fast är egentligen att man ska lära sig snabbt. Alltså du ska kunna learn dra fast. Ja, egentligen det var det handlar för. Om du måste kunna analysera din produkt eller vad du gör fort och sen dra slutsatserna för att åtgärda det som inte fungerade. Och jag tror att pivot är bara, det är ett populärt uttryck därför att det finns bolag som har gjort fantastiska pivot. Instagram är väl ett bra exempel då. Men det handlar mycket, mycket mer om att slipa till. Att om du känner att du är relativt nära, så gäller det att kanske addera någonting eller förändra någonting, men att få ut det så fort som möjligt och lära sig så fort som möjligt. För ofta är det så här med startup, så du har en finansiering så att du tar in en A-runda och så vet om det här räcker i 12 månader. Då gäller det så här, hur mycket hinner jag testa och lära mig på 12 månader för att få perfekt fit i den här produkten?
Och jag menar, Rebtel hade vi en situation, kan man heta, det var ju 2008 då. Och vi kände att vi var på gång och vi brände rätt mycket pengar, men vi skalade ganska bra. Men 2008 så rämnade hela världen. Ja. Och det väldigt kultförklarade e-mailet från Sequoia gick ut och berättade att allting kom. Nu finns det inga pengar kvar i den här branschen. Nu, du har det du har i kassan då. Och tyvärr anammade alla VC-firmer det samtidigt och sa liksom, det du har i kassan att vara kvar, det är vad du ska vara kassaflödespositiv för. Det sätter ju ganska tydliga krav på att man kanske får nöja sig med någonting tillräckligt bra, för man vet att det är det som gör att bolaget överlever. Vilka har varit era de största utmaningarna för att skala era bolag, personalmässigt, tekniskt, organisationsmässigt, kapitalmässigt, kulturellt eller användarmässigt? Gärna ett svar från er alla. Ja, då börjar jag. Nej, men jag tror att vi tre som grundade Videoplaza, vi kom nog, för vi hade någon form av hemmaplan i att vi var liksom techies och liksom nördar från Stockholm. Och så hade vi en ganska naiv bild om hur vi skulle frälsa världen med en smartare typ av annonser, och vi skulle göra allt på ett väldigt så här B2C-tekniskt sätt. Och sen så har, alltså det vi undan för undan har fått lära oss, tror jag, det är verkligen att bli lite mer bara corporate och enterprise, för att vi är i ett business-to-business affärsidé. Och det handlar om att bygga enterprise sales, och då blir det just hamna bredvid beslutsfattaren på middagen på konferensen. Och våra hårdaste minor har absolut varit när vi har anställt fel säljare till exempel, som kostar skjortan. De är långt bort någonstans ute i världen där man inte märker att vad de egentligen sysslar med. Man kanske kan, man blir lätt lurad, för man vill så gärna tro att de gör rätt jobb. Mm. Och det är svårt att inse att det har gått fel tidigt, just för att säljcyklerna är så långa i sina produkter att det går svårt. Så att det gäller någonstans att inte kompromissa. Det tror vi lärt oss, det är att vi inte ska kompromissa med den här magkänslan av vem man vill jobba med. Att någonstans tror jag att vi hade en naiv idé om att säljare ska vara säljare. och så liksom började vi kompromissa med det. Och jag tror att vi har lärt oss att man ska fan bara jobba med människor som man tycker om att jobba med, och som man skulle stå ut med att jobba med. Även precis intill. Jag vet inte om jag håller med. Alltså, jag tror att det är ganska intressant med startups, därför att i början så handlar det om att det är en helt annan typ av organism när du inte vet riktigt vad du ska göra. Du har en idé och du börjar forma den idén, och då är det en typ av personer som är extremt viktiga i bolaget, den första delen där. Sen kommer det till liksom hur du ska göra detta, och det är lite ett annat skillset då som man måste addera till det här bolaget, som är kanske lite mer strukturerade och har en förmåga över att se till att man designar saker rätt. Och sen så klart blir det marknadsdelen, så här, för vem gör vi det här? Och sen måste du få en iterativ process eller egentligen en cirkel mellan de här tre sakerna att fungera. Och desto mer stökigt det är, desto större krav sätts på att de här tre kanske kompetenserna flätas in i varandra och har respekt för varandra och förstår liksom att vi måste jobba tillsammans för att liksom få det här bolaget framgångsrikt. Och speciellt om det, alltså Wrap var ju extremt stökigt därför vi lanserade bolaget i Sverige med en intention att gå direkt in i USA. Vi skulle testa i Sverige, och exakt efter vi lanserade, 3 månader efter vi lanserade, så vart vi ju klonade utav Summer Brothers, som anställde 150 personer på 3 veckor i, jag tror det var, 30 länder. Ni som inte känner till dem, så är det tyska Rocket Internet som lever på att plagiera andra ner till varenda pixel i princip. Och det gör de väldigt bra. Men problemet och de har mer pengar än ett startup har dessutom. Och dessutom slipper den här kanske första innovativprocessen. Utmaningen då när det blir klona på så aggressivt som de gjorde med oss, när vi visste att vi hade fortfarande väldigt mycket kvar i iterationsprocessen för att product market fick att fungera. Samtidigt som vi skulle då leverera ut de här nya funktionerna, och visst att någon satt och kopierade dem i 36 marknader samtidigt då. Så att, då var det väldigt svårt att veta, det påverkade våran process, men också hur vi skulle skapa den här kulturen internt. Och det satte väldigt stort tryck på oss då. Så det var ju en ganska intressant för mig ny erfarenhet då. Jag träffade Oliver faktiskt förra veckan i London, det var ganska intressant. Och han som nu är efter den här thriller-inledningen, så är vi ju alla naturligtvis väldigt nyfikna på att se hur gick det. Ja, alltså de har lagt ner sin klon nu då. Och jag tror det de har lärt sig, att de ska inte klona för tidigt, utan innan det är en perfekt product market fit som har itererats, så det är väldigt dyrbart att kopiera någonting och inte ha den här iterativa processen, en del av ditt DNA när du skapar ett team. Då. De är fantastiskt duktiga att göra e-handel och liksom trycker in pengar i Zalando.
Men det är ganska låg innovation. Det är mer en exekveringsprocess än en innovationsprocess. Alltså, vad sa han? Kommer han att klona igen nu då? Nej, han är ju ganska... vi har haft en ganska intressant dialog, kan jag säga, under de senaste 2 åren, jag och Oliver. Tyvärr och Kristina Stenberg kom in i den dialogen också. Men det var lite grann... Alltså, hans svar var så här, men Hjalmar, nästa gång får du komma till mig direkt istället. Så slipper vi hålla på så här. Jag sa så här, jag vet inte om du kan bidra så mycket mer med innovationsprocessen än vad Reid Hoffman och Niklas Sandström kan göra, men... Men jag tror situationen för dem, jag tror de har lärt sig jättemycket utav det här, och att de, jag tror att Rocket Internet håller på att svänga om lite grann, hur de kommer faktiskt lägga sina pengar. Han är ganska krass, han vill ju lägga sina pengar och klona det han känner att få bäst return på. Självklart. Han är ganska krass. Men, behöver vi som startupgrunder vara mer krassa? Ja, jag tror jag tror man måste också, alltså det man säger så här, man ska inte säga befrämja sig att man ska liksom säga att göra fel är någonting man ska vara så stolt över, utan det är lärdomen. Och jag tror att det finns väldigt mycket investerare där ute, det finns ganska mycket kapital. Många av de mest framgångsrika VC-firmerna har mycket större kapitalbas nu, alltså de blir färre men med större fonder. Vilket gör att det såklart öppnas upp för mer änglar. Men jag tror att det är väldigt viktigt som entreprenör att så här, risken måste vara balanserad mot hur stor är möjligheten. Och ofta så, ibland när jag träffar entreprenörer så säger jag att de tar otroligt mycket risk i någonting som kan bli otroligt litet. Och då blir det väldigt svårt att hitta kapital till det. Eller så tar de ingen risk alls och det finns ingen innovation alls. Och det är också svårt att finansiera ett sånt bolag. Så jag tror det handlar om att försöka hitta, och utvecklingen går så fruktansvärt snabbt nu. Men det är svårt att anamma det, men jag har varit med sedan 94 och bara... För mig var ju så här, 96 sa jag att nu är always on, always connected, mobil internet, det här, GPRS. Jättebra. Det tog lite längre tid. Men om vi tittar på så här, för 4 år sedan fanns inte iPad. Nej. Och det var liksom, det säljs mer iPads 2014, man kommer att sälja PCs. Och vad är 7 år sedan så fanns inte iPhone, eller de smartphones-metodiken som vi använder idag. Utvecklingen går otroligt mycket snabbare nu, vilket gör att det finns mycket möjlighet att driva en mycket mer aggressiv innovationsagenda i där större industrier kommer att omvälvas. Och det här är något man måste koppla ihop som entreprenör. Här måste vi vara mer krassa. Wrap är jättestor risk. Vi försöker verkligen göra något helt annorlunda. Men vi vet också att det är en $4 trillion retail-industri i USA som kommer att förändras. Men vi vet inte exakt hur det kommer att se ut, men vi är på väg att lösa det och vi aggregerar kompetens och har lärt oss nu och vi är på väg åt rätt håll, tycker jag. Innan jag låter frågan gå vidare till Martin, så twittra in era frågor, för nu har ni några av Sveriges bästa entreprenörer här och jag kommer snart gå över till Hanna. Så Martin, vad är dina bästa utmaningar, eller största utmaningar ska jag säga? Det konkreta beslutet man tar på sig när man bestämmer sig för att växa snabbt, det är ju att man har rest lite pengar och så bestämmer man sig för hur lång tid ska de här pengarna räcka. Och om man då säger att de ska räcka 6 månader, det är så att säga den nedre gränsen, då växer man snabbt. Om man säger 12 eller 18 eller 36 månader så växer man långsammare. Varje fundraise, oavsett hur mycket pengar man reser, tar 6 månader. Vilket innebär att om man ska spendera den här halva miljonen kronor eller 5 miljoner kronor eller 50 miljoner kronor på 6 månader, då kommer någon i teamet, förmodligen grundarna, spendera all sin tid med fundraise. Det vill säga man bestämmer sig att nu har vi pengar för 6 månader, om 6 månader igen behöver vi mer pengar och det tar 6 månader. Och det får ju konsekvenser när de viktigaste personerna i bolaget spenderar all sin tid med att resa pengar. För det gör man ju på resande fot och utanför bolaget. Vilket innebär att man måste ha jätteduktiga människor vid sidan av grundarteamet. Och det vi gjorde var att vi började som 3 grundare. Och sen tog vi in 3 grundare till som fick equity på en magnitud lägre nivå. Det vill säga 1, 2 eller 3% equity. Som är fortfarande superduktiga människor som kan driva organisationen. När vi huvudgrundare är ute och reser pengar. Och sen är det fortfarande en jättestor utmaning. Och det som blir svårigheten när man växer snabbt är att få organisationen att hänga med. Kunna bygga både produkt och organisation samtidigt. Då skulle jag vilja fråga till er innan vi går över till Hanna. Den här första fundraisingen. Du är ny entreprenör, du har en jättebra idé och du kanske byggt en prototyp eller första omgången.
där är ju lite grann crunchen. Hur får jag in de här första pengarna om jag inte då får en mjuk finansiering som du gillar, Martin? Utan från en ängel eller VC eller så vidare. Vad är ert bästa tips där? Hur får man in foten första gången? Oj, jag tror inte att vi visste det själva hur vi gjorde det. Och jag tror att vi hade bilden av när vi gjorde det att vi reste pengar på våran produkt och vårt mogna bolag som vi hade kommit så långt med. Men sen så har jag ju förstått anekdotiskt efteråt att det handlar om är såklart att Kranden då, som var först ut med att investera hos oss. De såg hos oss grundare förmågan att vara de magneter som krävs för att attrahera mer talang. Mm. Och att kunna bygga vidare. Så vi hade marknad rätt. Vi hade produkt kind of rätt för att vi hade kunnat börja sälja till ett bolag. Men framförallt så tror jag att de såg potentialen i oss som grundare. Mm. Och jag vet inte om vi hade mått bättre av att inse det. Så att jag vet inte om ni ska glömma bort vad jag säger nu. Liksom. men igen, vår kaxighet tog oss nog ganska långt då. Att vi vågade tänka så stort att vi, fast vi var tre svenskar, hade börjat skriva allt på engelska för att vi visste att vi var tvungna att tänka .com och ut i världen. Det som är så svårt med att få repeterbarhet är att resa pengar är hårt strukturerat arbete, ska utföras som det. Men resultatet kommer alltid genom en slump. Det hårda strukturerade arbetet resulterar i att man tar en drink med en person på ett flyg och sen så träffas man senare någonstans och så visar det sig bli det som ens investerare. Så att alla historier om hur man reser pengar är alltid så här, ja, men vi träffar en person här och sen så visar det att han vill investera i oss. Men det som ligger bakom ska man veta är alltid och ska vara väldigt strukturerat arbete, att man gör listor, de här personerna vill träffa inom den här tidsrymden, vi har de här rekommendationerna, vi ska pitcha det här, team, produkt, marknad, finansiering, strukturerat arbete. Ett är som du är inne på, att det är, man måste vara kaxig, man måste vara beredd att ta väldigt, väldigt, väldigt många nej. Men det jag har lärt mig också som jag tycker är ganska bra att dela med, det är att om du har, säger vi, 10 stycken du verkligen vill ha, du ska investera i ditt bolag, börja inte prata med de 10. Du börjar prata med några du tränar på och får deras nej och så frågar du, men varför? Vad är det som du inte tycker är bra? Och då får man feedback från dem och då kan man liksom tweaka sin presentation eller sin pitch eller vad det nu är från, även till med produkten, för att då kunna troligtvis vara mer framgångsrik med de här topp 10 som du vill nå. Mm. Så att jag brukar alltid säga att börja träna med B-laget som du egentligen inte vill ha pengar från. För att, jag tror, och sen återigen, kopplat tillbaka till det, man måste frågasätta, vad är det för idé jag har? Hur stor är innovationsfaktorn? Hur stor är risken jag ska göra? Men också hur stor är liksom möjligheten, reward för det här? Från en finansieringsperspektiv. Mm. Försök att tänka dig in i den andra situationen. Du sitter där med en fond eller du har en massa privata pengar. Såklart att du vill veta, vad är den potentialavkastningen gentemot den risk jag tar och hur lång är tiden procentuellt. De bästa försäljningarna och värdeskapningarna sker ju via att man skapar en så pass stor innovation att du kan bli applicerad i ett större bolag och hjälpa det större bolag med innovation. Då får du den högsta värderingen. Och det är den typen av investeringar oftast som en investerare vill göra. Därför då är tiden som du riskerar med dina pengar oftast kortare. Yeah. Om du kan lösa ett stort problem för Google eller för Microsoft eller för eBay, PayPal och så vidare i deras befintliga business där de har varit dåliga att driva innovation, då får du bäst betalt. Och spara några SE-rockar, men bränn inte alla trumf på första mötet. Nej. Det är precis. Bra att ha lite good news och droppa längs med vägen. Hanna, har vi några frågor via Twitter? Ja visst. Vi har Linus Larsson på Bamboozer som undrar, hur viktigt är det att släppa in sina användare eller kunder i processen för utvecklingen av en digital tjänst? Vet kunderna vad de vill ha? Steve Jobs hävdade att kunderna aldrig visste vad de ville ha. Jag tycker det är en extremt bra fråga. Jag måste bara säga, jag måste lämna lite roliga för min ministerie. Jag jobbar ganska nära Motorola på mitten av 90-talet. Och Motorola drev all sin produktutveckling genom kundstudier. Samma sak gjorde Ericsson när det gäller sina mobila telefoner. Och deras mobiler och hur deras grafiska gränssnitt skulle se ut. Drev de bara genom kundstudier. Och de var alla 100% överens om, inklusive Nokia, att vi i västvärlden måste ha tangentbord. Det gick inte överhuvudtaget att diskutera. För 100% samstämmighet från alla konsumenter att vi skulle ha tangenter. Och de hade försökt med penna eller touchscreen. Och så här. Det var omöjligt. Så det var alla i industrin överens om.
vi vet vad som hände. Steve Jobs gjorde såklart inte det, utan han sa att konsumenter vet inte vad ny teknik kan egentligen göra för typ av tjänster, och Henry Fords citat är väl mest känt inom det området. Så det finns väl lika många svar på den här frågan också som det finns bolag. Alla måste hitta sin egen mix mellan liksom expert design och user-centric design. Men jag tror att en kontrast eller en problematik som jag åtminstone var helt omedveten om när jag startade ett business-to-business-bolag, det handlar om skillnaden mellan kunden som användare och kunden som den jäveln som skriver under kontraktet. Ja. Och att vikten av att förstå skillnaden. Och där har nog också många av oss techies liksom, som kommer från en önskan om att bygga den perfekta liksom, consumer-like-tjänsten fast den är business-to-business. Vi bara måste facea det där och inse att det är viktigare att checka en box i en liksom, RFP-upphandling än vad det är att få varje flöde liksom, superbra. Och det är så här, det svider i mitt hjärta än, och det är jättesvår balansgång att hålla, men ibland måste man bara ge upp med den där önskan. Ja. Johan Lange undrar vad som är den bästa aktiviteten ni har kört med personalen på era startups och hur ni jobbar med till exempel organisationskulturen. Jag vill bara lägga till en sak från förra frågan. Så här. Jag tror att när jag heller frågar kunderna så här, om du gör stor innovation och använder ny teknologi, då är det ingen idé att fråga kunden. När du gör någonting som ingen har gjort tidigare. Men iteration av en befintlig produkt som har en bra product market fit men du vill nå större genomslag, då tror jag Carl sa någonting bra. Titta på dina bästa kunder, lär dig från dem, prata med dem och försöka sprida den kunskapen genom hela din kundstock. Jag kan också lägga till att fråga kunder är bra marknadsföring. Att mäta på kunder är bra produktutveckling. Så är premissen jag tror på. Kan du repetera frågan en gång till? Ja, vad är den bästa? Vad är den bästa aktiviteten ni har kört med personalen på er startup? Hur jobbar ni till exempel med organisationskulturen, undrar Johan Lange. Vi är uppdelade på 3 kontor. Bästa aktiviteten vi kör är att träffas. det höjer alltid stämningen jättemycket. Så att vi hittar på ursäkter för att träffas, vi gör aktiviteter, men att vara på samma geografiska plats är det viktigaste. Jag tror att jag tycker inte så mycket om att tänka på specifika aktiviteter, utan det handlar om väldigt mycket som grundare att manifestera kulturen man vill sätta i bolaget. Att vara hårt arbetande, grymt inspirerande och passionerad på det man gör, och att liksom ingjuta moral och magi i det. Man måste sälja drömmen till alla internt, nästan mer än vad man behöver sälja den externt. Alltså, enskilt event, så sen jag startade Sendit 94, så jag har försökt haft en kräftfest hemma hos mig, privat då, i mitt hus. Och det är alltid roligt i början då, för det var första gången jag hade med Sendit, då tror jag vi var 4 eller 8 personer, och det började regna, gick vi in i vardagsrummet, och det var helt okej, även till och med för min fru att vi var där. Sista fest jag hade med Sendit var vi 220 personer på våran brygga, varav tror jag var 8 ramlade i vattnet. Men det är alltid roligt, och om du har många nationaliteter så är kräftfest ganska roligt. Det är väldigt många som inte äter kräftor, och inte så många äter kräftor och druckit nubbe då, som gör att de här eventen brukar bli ihågkomna utav de anställda som någonting positivt. En sista fråga. Jobs by Crowd undrar, som startup så testar man gärna allt. Hur hittar man fokus? Hur väljer man vad man ska göra? Oh, den har jag ett bra svar på. Vi skrev tidigt och publicerade publik på vår blogg redan precis i början en explicit not to do list. Saker vi inte skulle göra som kunde ligga nära vad man kunde tro att vi skulle göra, som var så här, fällor som distraktionsmoment. Sen är det kul att den där not to do listen har vi sen gjort väldigt mycket av, men såklart då 2-3 år senare när vi har haft mer pengar, mer muskler, och det har varit bättre timing för att göra de grejerna. Men jag rekommenderar alla att när de sätter igång skriva en not to do list vad det är ni inte ska göra. Det är nästan svårare. Jättetack från panelen. En stor varm hand till dem.